Välkommen till veckans dubbel med mig Jonas Weimer, och med mig har jag en revanschsugen Robert Pettersson efter 0-0 i Huesca Atletico Madrid. Säger vi? Ja, vad säger vi? Det var nog ett riktigt magplask för Atletico också, och det var jag har nog sällan trott så mycket på ett spel som har havererat så mycket som det här spelet. Vad satt vi med? Över 1,5 och Atletico vinner. Atletico vinner. Ja, det är så precis. Tråkigt också när, för jag satt ju och väntade på ett mål där i min match, men det är så tråkigt då när det inte ens är nära liksom. Det är ändå, när man vill ha två mål så då vill man ha ett mål i alla fall första 60 minuterna eller sånt. Men, ja, det är synd. Men vi startade med 3 av 4 dubblar in. Nu har vi 3 raka förluster, så nu är det dags att steppa upp. Så att vi har fortfarande en positiv ROI, men den här veckan vore det skönt att sätta den. Absolut. Vad har du valt för spel den här veckan? Jag är inne och petar lite på Sanells marknad här nu, och inne på hörnmarknaden. League One. Nu är jag tillbaka i England och hoppas att jag får revanschera mig där. Vi är på Portsmouth MK Dons, gammal soccer post kick lag. Men där jag kommer spela över 9 hörner i den matchen. Och det är inte Asian då, utan det måste bli över 9 hörner. Portsmouth snittar 9 hörner per match hittills under säsongen. MK Dons 8,2. Och head to head så har det gått över 9 linan i 4 av 4 senaste matcherna. Så det blir mitt spel på Bet365 till 1,61 gånger pengen. Och det är England League One vi spelar på då alltså. Jajamän. Jag ser ju, vi kollade ju lite på hörnstatistiken, och den är ju fantastisk på båda lagen egentligen. Men Portsmouth hemma, de kommer ju fixa lätt 6-7 hörnor själva. Så att det känns som ett riktigt bra spel. Och jag tänker komplettera ditt hörnspel med ett spel ifrån Superettan på Brage Degerfors. Där Brage har 7 poäng upp till kvarplats med 9 matcher kvar. Så att de har allt att vinna här, eller de måste vinna rättare sagt. Det är ett halmstrå, men de har bra form. De vann nu senast med 5-0 mot Vasalund och 3-1 mot Örgryte, där de spelade jättebra. De hade bud på flera mål i den matchen. Robin Selin gjorde mål igen, 2 stycken. Och man hade också 3-0 tidigt i den här matchen, så man kunde vila lite spelare sen i andra halvlek. Ja, det ser jättebra ut. Man har gjort mål i 7 matcher i rad nu. Det är positivt, det är på uppgång. Men det finns ju en nackdel med Brage, och det är att man möter Degerfors nu, som är seriens överlägsnaste lag. De har 10 poäng ner nu till kvalplats, och de kan spela ganska avslappnat, och det har de gjort bra också. De har gjort 51 mål i år, 17 mål senaste 5 matcherna mot Västerås. Jag kollade lite på höjdpunkterna där, och Västerås gjorde 1-0. De har jättemycket chanser. Sen bara blixtra Degerfors till och gör 3 mål innan paus där, har 3-1, och sen är det ju klart i stort sett. Har du koll på deras anfallspar, Bertilsson och Edvardsen? Nej, men jag var lite orolig för Degerfors här nu när Björndal lämnade och gick till ÖSK, men det verkar inte ha rört dem i ryggen. Nej, de två har gjort 26 mål tillsammans. Så det är ett bra anfallspar. Jag räknar med att de kommer göra mål mot Brage också. Men jag tror att Brage sätter en boll. De är på uppgång, de spelar bra hemma, och jag kommer spela båda lagen mål här till 1,61 på Bet365. Så det är samma odds som du fick, tror jag, 1,61. Visst var det samma? Ja, precis. Ja, men det är precis samma, och jag tror att du är inne på ett bra spår här. Jag tror jag var lite orolig där för när Degerfors, ja, inte var klara, men de fick en lite kudde där, men de har ju bara fortsatt leverera och liksom bara öst in mål. Och ser fram emot ett hett derby här i stan nästa säsong. Jo, men just det där med att de nästan är klara också har gjort att de har spelat mer avslappnat. De har släppt in mycket mer, men de har ju gjort väldigt mycket också. 17 mål på 5 matcher, det är starkt. Ja, det är bra. Men de släppt in, jag tror att man har släppt in mål i, jag kollade upp det, 8 av 10 matcher har släppt in mål nu på slutet här. Så att, och Brage är ett sånt lag som kan göra, framförallt när de måste vinna också. Mm. 1,61 gånger 1,61, det blir 2,60 på våran dubbel då, helt enkelt. Och den lägger vi på, vart lägger vi den här gången? Bet365 tar vi den här gången. Yes. Perfekt. Och min match är 17.30 på lördag, och din var 16.00 va?
Ja, jag menar 16-0. Och där vi hoppas att den lever när min match börjar. Ja, precis. Och vi ber alla som kanske mot förmodan inte har ett konto hos Bet365 än att skaffa det genom våran länk. Absolut, det är ju det största bolaget i världen, så att de flesta har väl konto där. Men har man inte det, då kan man använda våran länk. Vi kommer komma kanske med en nyhet om en tävling kanske till nästa vecka. Om vi får in några som startar konto och lägger det här spelet. Det blir bra. Det låter bra. Vi jobbar in dubben, Robert, så hörs vi om en vecka igen. Då hoppas jag att vi sitter lite gladare här. Jag känner att vi blir buttrare och buttrare för varje vecka. Men så blir det. Vi tar fäste också på att vi faktiskt har en positiv ROI med dubblarna. Absolut, absolut. Bra. Vi ses nästa vecka. Ja, vi gör det. Ha det bra. Hej då, hej då.